lite lugnare. Där, och just det. Och lite mera framåt, utan att någonting där. Och framåt. Sen tar du långsidan ner och trycker på honom framåt. Ja. Och så trycker du på honom framåt där. Lite till. Ja, så kan jag klicka tack. Det är väl den blåa det, va? Och tryck till. Och, ja, just det. Och sitta bara så här. Jag tycker det är lite lätt. Ja. Ja, så. Nästa gång galopperar du lite framåt och tänker att du galopperar uppåt. Uppåt, framåt, uppåt. Så ja. Och så bara mjukna av. Och sitt tillbaka. Och fram. Ja, och så bara mjukna av. Och sitt, och sitt. Halvhalten. Och så halvhalten. Och böj lite till. Böj, böj, böj. Vänd till höger. Bra, klappa mycket i handen. Med två. Så det känns som... Då kan det vara lite knepigt. Men... Titta! Jag står inte själv.